Hej och välkomna till det här samtalet som ska handla om att ha en hållbar kommunikatörsbransch. Och jag sitter här tillsammans med Hillevi God som är kommunikationschef och med 15 års erfarenhet av kommunikationsbranschen. Hej. Hej. Välkommen hit. Tackar, tackar. Och Elisabeth Salas som är biträdande förhandlingsjurist och ombudsman med lång erfarenhet av fackliga förhandlingar och även medlemsstöd. Tack så mycket. Välkommen hit. Tack. Vi ska idag prata om hur kommunikationsbranschen ser ut idag. Om vad chefens ansvar är, hur du själv kan hantera en svår situation ibland inom kommunikationsvärlden och hur du kan komma vidare i din karriär helt enkelt. Så, det har sagts att kommunikationsbranschen är en bransch i kris. Kan ni berätta lite varför? Ja, och när man säger det så tar man ju stöd i sjukskrivningstalen egentligen. Det handlar om Försäkringskassans statistik över, som visar på överrisker hos olika yrkesgrupper att bli sjukskrivna långvarigt för utmattning och stress. Och då är kommunikatörsyrket en av de yrken där överrisken är stor. 17% större risk än genomsnittet har kommunikatörerna att bli sjukskrivna för utmattningsdiagnoser. Och det är mycket. Och det är också den största risken som finns bland DIKs stora yrkesgrupper. Mm. Så kommunikatörerna är extra utsatta, det visar statistiken. Man tänker på DIKs egna rapporter också, finns det mycket som visar på problematiken. Som där till exempel 38% säger att beslut ofta fattas som påverkar kommunikatörerna utan kommunikationskompetens och med bristande förståelse för kommunikation och professionellt kommunikationsarbete. Mm. Ja, det säger ju sig självt nästan. Vilka risker har vi på DIK som organisation plockat upp? Ja, men vi har ju försökt liksom sammanfatta lite i så här enkla punkter. Vad är det som vi tycker sticker ut just bland kommunikatörer? För jag menar, arbetsmiljöfrågor är ju, det finns ju bland alla våra yrkesgrupper. Men det som vi har identifierat som vi tycker liksom, det här sticker ut, och det får ni gärna kommentera på också i chatten om ni håller med eller inte håller med. Men just det här som du också var inne på, att men det finns en brist för förståelse i kommunikationsrollen. Man har liksom från ledningshåll, man vet inte vad som ingår i en kommunikatörsroll. Mm. Sen också det här att man alltid ska vara tillgänglig. Det finns kanaler som liksom pågår ständigt och man blir aldrig riktigt klar. Sen är det också väldigt många kommunikatörer som jobbar ensamma eller nästan ensamma. Vilket ställer väldigt stora krav på att man ska kunna allting, göra allting. Och det hänger också ihop med att det här är också en bransch där det krävs väldigt mycket kompetens. Det händer väldigt mycket, det finns väldigt mycket utveckling. Man kan liksom inte sätta sig, göra sin utbildning och sen luta sig tillbaka. Utan man måste ständigt liksom vara uppdaterad. Mm. Och när man dessutom ska kunna allt på liksom, i sin roll så ställer det väldigt höga krav. Och det kokar ju också lite ner till liksom den sista punkten som vi har identifierat. Att det finns en brist mellan liksom balans och krav. Alltså att, eller krav och resurser ska jag säga. Att de krav som ställs från arbetsgivaren inte matchar med de resurserna man får. Både liksom, det kan ju vara både pengar, tid, liksom manskraft och kompetensutveckling. Så att det är liksom i korthet kan man säga de punkterna som vi har identifierat. Särskilt sticker ut bland kommunikatörer. Absolut. Och den här bristen på förståelsen för kommunikationsrollen som ni har varit inne på. Vad skulle du säga, Hillevi, menas med det? Ja, men jag tror att förväntningarna på kommunikationsfunktionen, de finns ifrån personer som inte själva är kommunikatörer förstås. Samtidigt så kan man tänka att man vet vad som krävs för att producera kommunikation. Många är ju kommunikatörer själva förstås i vardagslivet, både liksom digitalt och i personliga möten på arbetsplatsen.
Så då kan vara svårt att värdera vilka insatser krävs egentligen för att producera professionell kommunikation. Mm. Och då ha alldeles för stora förväntningar på hur fort det ska gå. Och även vilja vara med och liksom detaljstyra vad det egentligen som ska produceras utan att det finns ett strategiskt tänk bakom det. Det tror jag att de flesta kommunikatörer känner igen sig i. Då handlar det om att förstås kommunikationsarbetet måste få den status som det behöver i organisationen. Och att kommunikatörerna ska få möjlighet att vara experter på sitt yrkesområde. Mm. Absolut. Mm. Vilka krav kan man då ställa på arbetsgivaren? Vi har ju varit mycket inne på det här med hur man som chef kan agera. Exakt. Nej, men och där, just det här med bristen på förståelse för kommunikationsrollen. Det är ju en sån fråga till exempel där man bör vända sig till sin chef och liksom i ett första läge. För det är ju arbetsgivaren har ett väldigt stort ansvar för arbetsmiljön. Och det behöver man komma ihåg. Att det ska inte ligga på individnivå. I liksom det, det är väldigt mycket snack om så här, men okej, vi måste ta ansvar för oss själva. Och det absolut, det måste vi också göra. Men att arbetsgivaren har ju också det yttersta ansvaret för arbetsmiljön. Och det innebär bland annat då att se till att det finns en balans mellan krav och resurser. Att se till att man har rätt förutsättningar att göra sitt jobb. Att man har tid för återhämtning. Och i det ingår också att jobba liksom förebyggande och se till att de här riskerna inte uppstår. Men här kan man ju göra så otroligt mycket mer. För jag menar, den statistiken som vi har visar ju på att det görs ju inte tillräckligt. Man tar inte det här på så stort allvar som man borde. Och där finns det ju liksom och där är ju liksom första steget att prata med sin chef, ska jag säga. Och försöka liksom tydliggöra att det här funkar inte. Mm. Och du som är chef, kan du känna igen dig att det här är ett bra sätt att hantera det på? Ja, det är klart att arbetsmiljö är chefen som har ansvar för arbetsmiljön. Och det är ju förstås jätteviktigt att man som chef får information om när det inte fungerar för medarbetarna. Ibland så försöker man ju ofta liksom kompensera och göra sitt bästa. Och jag tror att kommunikatörer som grupp är väldigt lösningsorienterade. Man försöker hitta olika sätt att lösa uppgiften även om resurserna är för små. Så är det liksom en vettig chef man har att göra med, så uppskattar ju den personen förstås att få reda på när det inte går ihop sig. Ja, för precis. Sen när det är lite för sent, då krävs ju mycket större insatser för att komma till rätta med problemet än vad du skulle göra om man får signaler tidigt. För det är ju verkligen så att vi har ju gett ut flera rapporter om kommunikatörer. Och i en av tre kommunikatörer säger att arbetsgivaren förväntar sig att man ska vara tillgänglig utanför ordinarie arbetstid. Och är det rimligt att man ska ha det kravet på sig? Vad säger du, Elisabeth? Alltså till en viss gräns så kan man ju liksom förväntas. Alltså vi har ju alla olika typer av anställningsavtal. Det finns anställningsavtal där man har förtroende arbetstid, som vi kallar det för. Så till en viss grad, vi kan inte säga att men nu slutar jag klockan 5 och då stänger jag av. Men däremot så finns det yttre ramar. Det finns ju regler för både dygnsvila och veckovila som man måste förhålla sig till. Och det är liksom oberoende av vilken typ av anställning man har. Så att det ramverket finns. Och det är arbetsgivarens ansvar att se till att det efterföljs. Och det gäller ju även till exempel om du har ansvar för sociala medier till exempel. Och hålla koll på kanske någon Facebook-sida eller någon Instagram-konto. Ja, men då är det sånt som skulle kunna innebära att du bryter din veckovila till exempel. Och det är sånt som, ja, men märker man av det, då kan det vara en bra idé att höra av sig till oss så kan vi titta på det. Men utöver det så tycker vi också att det finns väldigt mycket mer man kan göra. Till exempel att man ser till att ha ersättning för
den tiden man arbetar utanför arbetstid också. För det vet jag att väldigt många inte har. Till exempel en form av beredskapsersättning. Mm. Och också tydliga policies. Och det, är liksom, det här är enkla saker som man som arbetsgivare kan göra idag. Att se till att, ja, men vad har vi för policies för kontakt utanför arbetstid? Förväntas man svara på mejl klockan 8 på kvällen? Eller liksom, och hur gör man? I vilka fall ska man skicka ett mejl efter arbetstid? Och vilka fall är det olämpligt? Behöver man ha på sin jobbtelefon på semestern? Och det är liksom, har man det är i alla fall ett första steg att se till att man har tydliga policies som når ut i hela organisationen. Ja, för jag tror att det där kommer ju ofta upp också vid sommartider och så. Att man känner att jag måste ändå vara tillgänglig under hela min semester. Så vad är det här? Är det faktiskt semester om jag ändå måste gå in och kolla mina sociala medier en gång om dagen för att ingen annan kan ta den jourtiden? Nej, och då är det ju inte semester. Och det är ju inte rimligt. Så ska det inte vara. Och då är det viktigt att man tar det på allvar. Att man inte bara går med på det. Utan då får man ta kontakt med, antingen tar man kontakt med oss direkt om man är medlem i DIK, eller så kan man, om det finns ett skyddsombud på arbetsplatsen, så är det också en bra väg att gå. Eller om det finns en lokal facklig förening så kan man vända sig dit. Mm. Precis. Och det här för en ju ganska snabbt in på det här med gränssättning. För det här är ju en form av gränssättning som man måste göra kanske personligen också ibland i vissa organisationer. Men hur kan man jobba med gränssättning i kommunikatörsrollen? Alltså måste man göra kollegornas PowerPoint eller hämta kaffe på mötet eller sådana saker som egentligen kanske inte helt och hållet ingår i rollen. Hur sätter jag de gränserna? Och den tänker jag frågan till er båda. Ja, ja, men jag kan ju börja. Och, ja, men det finns ju, återigen, arbetsgivaren kan ju bestämma ganska långtgående vad du ska göra i din roll. Men det får inte gå ut över din anställning. Så att, ja, göra andras PowerPoints är kanske inte egentligen det som ingår i en kommunikatörstjänst. Sen kan ju det snacket vara svårt att ta. Men här tycker jag att det är också viktigt att man vågar vara liksom experten i rummet. För jag menar, har du en chef som inte jobbar med kommunikation så är det otroligt viktigt att vara väldigt tydlig. Liksom så här, men det här är min kompetens. Det här är det jag är utbildad för. Och det, jag vet att det är liksom inte så himla lätt att ta det snacket alltid. Men det är väldigt viktigt att göra det. Och också ta stöd av varandra. Om man är flera kommunikatörer, att ni kan liksom ha varandras rygg med det och liksom prata ihop er och kanske gå tillsammans. För då blir det också lättare. Men där kan vi ju också såklart hjälpa till och stötta. Men har du någonting att fylla på med det? Ja, jag tror att kommunikatörer är väldigt användbara i de allra flesta organisationer. De bidrar med mycket, är liksom effektiva personer och man vill gärna lasta på ganska mycket olika sorts arbetsuppgifter. Och då gäller det, tror jag, också att om man möter bristande förståelse för kommunikatörens yrkesroll, kanske försöka beskriva också. Det kostar faktiskt. Om jag ska koka kaffe och göra andra personers PowerPoints så betyder det att det finns andra saker som jag inte kan göra som faktiskt skulle skapa mycket mer värde för organisationen. Så försöka koppla de arbetsuppgifter man skulle vilja fokusera på till vilka mål organisationen har i övrigt och på vilket sätt kommunikationen kan bidra till de målen. Det tror jag liksom är ett verktyg i hela det arbetet. Och sen kanske försöka skydda sig själv lite mer och inte liksom vara alldeles för lösningsorienterad. För man vet att man har mycket kapacitet, man kan göra, fixa till kollegornas PowerPoints eftersom det blir mycket snyggare och på något sätt bidrar till kommunikationen också. Eller skapa goda, trevliga möten är också jättebra för organisationen. Men försöka skydda sin yrkesroll lite grann då. Och det är ju en ständig dialog med organisationen och med chefen och med kollegorna. Såklart. Och där tror jag att man kan göra mycket liksom för varandra också. Att man kan, ja, men särskilt om det kommer in någon ny på en arbetsplats, att så här, hjälpa till och stötta i. Så här, men det här ingår i ditt jobb och det här borde inte ingå. Hjälpa varandra och sätta de gränserna. För att, och det tror jag att liksom man som senior kan göra ganska mycket i det jobbet. Jo, men för det är ju någonting vi har resonerat kring också, att
utsattheten kan ju se lite olika ut i olika skeden av ett kommunikatörs yrkesliv. Mm. Som ny kommunikatör, ny i branschen, så kan det vara väldigt svårt att sätta sina gränser. Och man vill gärna leva upp till förväntningar. Det finns en osäkerhet. Man har inte fått tillräckligt trygghet i yrkesrollen än. Man vet inte kanske heller riktigt än vad man är extra bra på. Vilka liksom, förmågor man ska lyfta fram och spela på. Sen senare i ett yrkesliv när man har liksom jobbat in sig ett tag, så kan man bli extremt nyttig i sin organisation. Har levererat mycket, har stor kapacitet, rutinerad, är snabb. Då tenderar man ju att få väldigt mycket saker på sitt bord. Mm. Därför att man delegerar fler saker till en sån person. Mm. Många kommunikatörer deltar med liksom verksamhetsutveckling brett. Och liksom får delta i strategiutveckling, men kanske har kvar en hel del av sina produktionsuppgifter samtidigt. Så behöver man hålla på och växla mellan det. Och då kan man verkligen bre ut sig själv för tunt, och så blir det inte hållbart även om man är rutinerad. Mm. Och sen senare i yrkeslivet, att man kanske haft en utbildning i botten som bara får några år på nacken. Men utvecklingen i branschen går väldigt fort. Det kommer nya verktyg, nya kanaler hela tiden, och då behöver man uppdatera den, och så kanske man inte får riktigt den resurserna för kompetensutvecklingen som man skulle behöva. Ja, för just kompetensutveckling är ju någonting som efterfrågas mycket i branschen. Och jag tänker att det finns ju ändå ganska mycket olika vägar man kan gå, men vilka krav kan man ställa på hur mycket kompetensutveckling man faktiskt ska få inom sin roll? Ja, och där är ju också återigen så här, det finns inget sådär lagstadgat krav att du ska ha rätt till kompetensutveckling. Mm. Men däremot så finns ju ett krav på det här med balansen mellan krav och resurser som jag pratade om inledningsvis. Att det måste finnas en balans där. Att ställer arbetsgivaren krav på dig att du ska göra någonting som du inte har kompetens för, ja, men då måste man också tillhandahålla kompetensutveckling. Det är liksom, det hänger ju ihop på det sättet. Men däremot så det är också återigen någonting som man kan ju höra av sig till oss och bolla. För det vill jag också verkligen få fram. Att säga, men det hör hellre, att man hellre kan höra av sig tidigare än sent. För att ofta upplever jag att man väntar med att kontakta facket tills det är liksom kris och panik. Man är på väg in i väggen eller kanske redan sjukskriven. Men hör hellre av er innan. För då kan man liksom... För vi hjälper ju ofta till och bara bollar. Ja, men just det där att hjälpa till och vara det där stödet i och tänka så här, men vad är rimligt, vad är inte rimligt? Man kanske inte har några kollegor att vända sig till som kan säga så här, men det här är liksom, nu gör du för mycket. Och då kan man också prata med oss. Och vi har också, för vi pratar ju med kommunikatörer varje dag. Så vi har ju också väldigt bra insyn i branschen. Så med det sagt, och det jag också vill säga är att även om det inte finns ett krav på kompetensutveckling, så är man en seriös arbetsgivare med liksom, som jobbar med kommunikation, så ska man tillhandahålla kompetensutveckling, just för att det är så. Det här är en bransch där man måste hela tiden fylla på. Du kan inte liksom utbilda dig och sen leva på det i 20 år, det finns liksom inte en chans. Så att där är det ju också liksom, är det en seriös arbetsgivare, så tillhandahåller de det. Så att går man på arbetsintervju, fråga om det. Det är ett bra sätt att få en pejl också på vad det är för typ av tjänst. Så egentligen redan i starten av sin nya arbetsplats så ska man redan då prata om kompetensutveckling? Ja, verkligen. Mm. Det tycker jag. Och det kanske känns konstigt om man är helt ny utexaminerad också och ska kliva in på arbetsmarknaden, att börja liksom fokusera på det. Det tror jag kanske inte är det första man tänker på när man är ny. Men ganska snabbt ändå så tror jag att man märker att man är ju inte färdiglärd. Och det kommer ju aldrig finnas någon som kan allting som kommunikatör. Det är ju också någonting som vi som kommunikatörer vittnar om ofta, att det ställs orimliga krav på att man ska ha specialistkompetens i allt. Det finns så många kanaler, så många verktyg och så stor förväntan på att man ska finnas överallt och kunna leverera all sorts kommunikation som kommunikatör. Det är väldigt vanligt och ett väldigt stort problem som kommunikatörer pekar på. Mm. Och det måste ju vi gemensamt sätta ytterligare ljus på.
det problemet för att få organisationer, chefer, ledare att förstå. Verkligen. Så det här är ju liksom ingenting man löser i en handvändning, och det är inte någonting som ska göras bara på individnivå eller bara på liksom organisationsnivå eller facklig nivå, utan vi måste ju jobba på alla sätt samtidigt, tänker jag. Alltså, dels så måste man ju liksom, ja, men självklart göra sitt yttersta själv för att liksom hjälpa sig själv, men också sina kollegor. Och vi som facklig organisation driver ju på från vårat håll för att liksom putta liksom branschen åt rätt håll, kan jag säga. Och sen så har vi ju såklart situationen när man har gjort allt det här. Man har pratat med sin chef, man har gått alla, man har till och med pratat med facket och som har sagt precis hur man ska prata med sin chef. Man har gjort alla de steg, men man får inte de här något gehör för det man säger. Hur kan man hantera en sån situation? Och här hoppas jag ju då att man som medlem redan har, och det sa ju att man har pratat med oss. För det första gången man ringer, då kanske det bara, ja, men vi stöttar och liksom bollar lite, och så här skulle du kunna prata med din chef, och så här kan du resonera, och lägg fram det så här, så har du störst chans att få gehör. Men som du säger, det är ju verkligen inte alltid det leder någonstans, och där finns det ju liksom ett nätverk. Där har vi liksom, DIK centralt går ju ibland in och faktiskt förhandlar i liksom arbetsmiljöfrågor. Där bygger du också ganska mycket på om det finns kollektivavtal eller inte, vilken liksom möjlighet vi har att faktiskt begära förhandling. Så det är också någonting man kan ha liksom lite i åtanke. Det är inte alltid man kan välja att vraka, men finns det kollektivavtal så bäddar det i alla fall för att det är bättre möjligheter för oss att gå in och stötta. Men det kan ju också finnas ett skyddsombud som man kan vända sig till. Och det ska det ju finnas på alla arbetsplatser, oavsett om det finns kollektivavtal eller inte. Som också kan hjälpa till att stötta och ha den här diskussionen. Så att man inte behöver göra det själv. Men också det jag verkligen vill trycka på är liksom organisera er. Alltså, bilda en fackförening om det inte finns. Och om det finns en DIK-förening till exempel, så tror jag också att det skulle vara bra med fler kommunikatörer, för att det behövs den kompetensen, den insynen i rollen. Verkligen. Men som sagt, hör av er till oss. Det är ju det vi vill säga. Och jag vill också lyfta in den här funktionen av att prata om att, ja, men så här är kommunikationsbranschen, det här är utmaningar i kommunikatörsrollen. Man tydliggör det för varandra. Och är man då ensam i sin roll, så är försök hitta ett nätverk med andra kommunikatörer som också är ensamma i sin roll. Det finns ändå ganska stora möjligheter att hitta de personerna, tänker jag. Och ha liksom en dialog med dem och kroka arm tillsammans. För att man kan ofta komma ganska långt med att bolla utmaningar, försöka hitta lösningar, och också med så här mentalt tänka att jag behöver inte själv med min egen energi kompensera för brister i organisationen. Utan då får man säga så här, men det här, så här är förutsättningarna, då jag når jag hit med mitt arbete. Så man inte hela tiden använder all sin energi på jobbet, och så blir det ingenting kvar. För det är också jättetydligt i våra rapporter hur stor andel av kommunikatörerna som tycker att liksom stressnivån på jobbet påverkar deras privatliv i hög eller mycket hög utsträckning. Det är väldigt en stor majoritet. Så det är ju viktigt att skydda sig själv lite där. Och tillsammans dra upp gränserna för det. Ja, men så här mycket kan vi ge av oss själva. För det är det jag tror också är liksom en stor del av problematiken. Att man sitter själv och man har väldigt svårt att göra den bedömningen. Så här, men är det här för mycket? Eller vad är normalt om jag liksom inte har någonting att jämföra med? Och har man då liksom, det räcker med att man har några stycken att prata med som man kan liksom bolla med. Och har man inte det, du kan väl ringa oss. Och det är väl också någonting att säga om facket och liksom vad har man rätt till. Ja. Att lagen säger ju en sak, det är någon sorts bottenplatta. Sen utöver det så finns det ju väldigt mycket att uppnå som man kan få till om man faktiskt pratar ihop sig. Pratar med varandra, har samtal på arbetsplatsen med kollegor och med chefer. Och inte bara, jag vet inte, jobba på. Nej, precis.
Jag har fått en fråga i chatten som gäller konsulter och egenföretagare. Mm. När man jobbar på plats, på en arbetsplats som kanske inte är ens vanliga arbetsplats, så att säga. Hur kan man påverka sin arbetsmiljö där? Just det. Ja, man är ju mycket mer utsatt, ska jag säga, som liksom egenföretagare och konsult. Därför att arbetsgivaren har liksom inte samma ansvar för din arbetsmiljö när du liksom är anställd utifrån. Så är det ju såklart. Men samtidigt så tycker jag, det hindrar ju inte att man ställer samma krav. Jag menar, det är ju, har man både anställda och konsulter inne så ska man ju ha samma förutsättningar. Så att jag tycker inte att det behöver göra, man behöver inte se det som att det är en skillnad, utan jag tycker ändå att man ska försöka ställa samma krav. Och man kan ju fortsätta vara medlem i DIK även som egenföretagare. Mm. Det är till och med lite billigare och vi fortsätter att stötta. Och särskilt i den typen av situationer när det är väldigt tydligt att du är liksom i en arbetstagarliknande situation, så kan ju vi också även där gå in och stötta. Mm. Men man behöver ju titta lite på de individuella liksom, villkoren där. Ja, precis. Och sen så är det ju hela det här med att vara egenföretagare. Om man då har en, vad ska man säga, man blir anställd bara för ett specifikt uppdrag som tar väldigt mycket mer tid än vad som från början var sagt. Det är ganska vanligt. Hur hanterar man det? Har man några rättigheter där? Ja, och där skulle jag vilja slå ett stort slag för att liksom försöka jobba med det innan, alltså i avtalet, i liksom kommunikationen. För det där upplever jag också när jag pratar med egenföretagare, att ja, men det är lätt att man bränner sig på de där första för att man inte har ett tydligt avtal. Men att se till att reglera det där redan från början. Vad händer om så här, men vi har avtalat om att jag ska göra A, B och C. Men jag beräknar att det ska ta så här lång tid. Men sen visar det sig att de vill ha de här ändringarna. Ska jag ta extra betalt för det? Och så har man inte avtalat om det. Och då blir det en konflikt där. Och så att det bästa sättet är att se till att inte hamna i det genom att ha ett bra avtal. Och där kan vi också hjälpa till. Mm. Jättebra. Fått in lite mer frågor, men jag tänkte jag ska bara ställa en annan fråga som vi har haft med om chefskap. För jag tänker att det kanske finns en del av er som sitter och tittar på det här som själva är chefer och undrar lite om det finns några tips till dem. Så jag tänker bara se om ni har några tips till kommunikatörschefer, vad man kan göra för att förbättra arbetsmiljön för sina medarbetare. Jag tror att det där är någonting som man brottas med. Om det finns andra kommunikationschefer som sitter där, hej hej, det är inte helt lätt. Och det ser man ju också i statistiken att de verksamhetsnära cheferna som också är kommunikatörer har också väldigt höga sjukskrivningstal. Så det är ju, ofta sitter man i kläm ju med liksom förväntningarna från organisationen på vad kommunikationsfunktionen ska leverera och medarbetarnas hälsa. Så det är ju inte helt lätt, men att försöka skapa planerbarhet i en lite så här osäker värld där saker kan hända snabbt, att det ska finnas lite luft i systemet, och också det superviktiga tycker jag, att kunna säga så här, oj nu händer det här då, som vi måste ta hand om, då måste vi lägga det där på is ett tag och våga liksom säga så här, då, det där gör vi inte då, utan för att göra för mycket på samma gång och kräva det av medarbetarna blir ju sällan bra. Och så hålla lite, försöka hitta system så att man håller koll på medarbetarnas mående så man fångar upp signalerna i tid. Ja, verkligen. Just det där med liksom att ha en nära kommunikation och sen hur man lägger upp det. Men just för det är enda sättet att veta, dels liksom, ja, men är det för mycket just nu? Börjar mina medarbetare må dåligt? Att kunna fånga upp de där sakerna är ju otroligt viktigt. Men sen tycker vi, ja, men som jag nämnde innan, det finns ju mycket man kan göra också liksom så här rent så här konkret, till exempel, jag menar, att ha en tillgänglighetspolicy. Hur
förväntar vi oss att man ska kontakta varandra så att det inte liksom blir lite flyger iväg. Så det är ju någonting som man faktiskt kan göra rent konkret. Se till att man har kontinuerlig kompetensutveckling. Om du har den befogenheten som chef, ja, men ha liksom pejl på vad behöver mina medarbetare för att kunna göra sitt jobb. Och det kommer jag åter tillbaka till det här med kommunikationen med medarbetare. Hur vet jag det? Det är ju genom att prata. Mm. Så att har man den grunden så har man ju ganska bra förutsättningar, tänker jag, att i alla fall göra det man kan. Mm. Också att se till att det finns ersättning när man har beredskap till exempel. Om jag förväntas liksom hålla koll på sociala medier på helgen. Ja, men ha någon form av ersättning för det. För det gör ju också att det märks uppåt i organisationen. Att säga, men det här är faktiskt en kostnad. Det är inte bara någonting som man gör på fritiden. Och då blir det också lite mer liksom, ordning och reda om man ser till att fördela det på olika personer. Så att det inte är samma person alltid som gör det. Mm. Precis. Så ganska många tips där, skulle jag säga. Ska släppa in lite till er i chatten också. Så jag tänker, det är öppet för er att ställa lite fler frågor. Så skriv. Jag har fått in en fråga här, men jag tänker att säga det nu så att ni bara känner att ni kan tänka lite på vad ni har för frågor där hemma och veta. Som vi kan svara på här. Under tiden kan vi berätta lite om några satsningar som vi gör. Mm. Ja. Om du vill berätta om kommunikatörsstödet. Ja, precis. En sak som ni skulle kunna berätta för kollegor som kanske inte är med i DIK. Det är att vi just under den här hösten satsar på 15 minuters kommunikatörsstöd. Som man kan få fast man inte är medlem i DIK. Och då är det våra rådgivare som normalt sett coachar kring arbetsrättsliga frågor och karriär som tar emot. Och så kan man få bolla med någon om man tycker att man sitter i en svår sits på något sätt. Om personer som ofta träffar kommunikatörer och pratar om just de här frågorna. Mm. För er som är medlemmar så har ni också fri tillgång förstås till karriärrådgivning och coachning rent generellt. Mm. Sen har vi också ett panelsamtal som snart kommer senare i oktober. 10 november. Där vår vd Johanna Lindell och vår samarbetspartner Sveriges kommunikatörer också kommer prata om en hållbar kommunikationsbransch. Precis. Just det. Sen håller vi på att jobba på en föreläsning som vi är tanken att vi ska kunna ha på plats ute på arbetsplatser. Alltså antingen digitalt eller att vi faktiskt kommer ut och pratar som blir lite på samma saker som vi har pratat om nu, men kanske lite mer uppstrukturerat och lite mer sådär konkret. Så här kan man faktiskt jobba och med checklister och kanske lite workshops och sådär. Så det är ju också någonting ni kan kika på vår hemsida och boka in om det kan vara av intresse för fler i er organisation. Mm. Jättebra. Ja, men det är kul. Det händer en del just genom kommunikatörernas arbetsmiljö hos oss på DIK. Och jag har en fråga här som handlar om att personens organisation har fastnat lite i gamla hjulspår. Och vi på kommunikationsteamet får inte gehör för det vi säger. Hur kan vi prata om kommunikationsteamets viktiga del i en fungerande organisation för styrelse och ledning? Ja, min erfarenhet är också att man kanske försöker lyfta in exempel från omvärlden. Försöka hitta de organisationer som din organisation bryr sig om och tycker är viktiga. Snacka med de kommunikatörerna. Vad gör ni? Vad ger det för effekter? Och försök liksom lyfta blicken från den inre världen. Även om ni har sagt samma sak jättemånga gånger så kanske det tar bättre skruv när man visar på vad andra gör. Men att det är organisationer som betyder någonting då, i den organisationen man befinner sig i. Så liknande organisationer som gör en sånt arbete bättre. Ja, precis.
Jag tror att det är svårt att där luta sig på arbetsrätten, tyvärr, ja, Elisabeth. Ja, tyvärr så är det ju lite så. Mm. Men är det så att man vill ha dålig kommunikation så är det, liksom, det är ju ens val. Det är inget krav. Så. Men nu, återigen, ja, men det är ju, man får ju liksom, ibland är det ju lite så att stånga sig blodig, försöka hitta liksom olika vinklar och verkligen visa på, ja, men vad ger det här för nytta för verksamheten? Liksom konkret väl det. Sen är det lättare sagt än gjort. Ibland. Mm. Ja, att man ibland kanske behöver använda sina säljtalanger lite internt också och bli väldigt, försöka bli väldigt synlig i vad man bidrar med. Mm. Och hittar man ett hål där man kan göra någonting på ett nytt sätt, där man kanske inte är lika styrd som på andra håll, så kan man ju försöka ta den chansen och sen visa vad det ger för resultat. Mm. Mm. Jag har fått en fråga om att vi är underbemannade och jag känner att jag gör mycket mer än det som står i min arbetsbeskrivning. Mm. Hur hanterar jag det? Och det är just det vi hör jätteofta, tycker jag. Mm. Eller det är en av de vanligaste frågorna liksom, som kommer in till oss. Att det är just det där. Ja, men man minskar ner på kommunikation men förväntar sig fortfarande att man ska göra allting och lite till och liksom, ja, men man slänger på. Och det kan också komma liksom, jag tror att ett stort problem är att det kommer liksom saker från olika håll i organisationen. Eller känner du igen dig i det? Ja, ja, verkligen. Och särskilt om man inte har struktur för hur behov ska komma in till exakt kommunikation och hanteras. Mm. Ja, så att ingen har liksom en helhetsbild av liksom min arbetsbelastning. Och vad ska man göra då? Ja, men jag tycker, alltså, som jag har sagt, liksom, steg ett är ju alltid att liksom prata med sin närmsta chef. Mm. Och där tycker jag ett bra verktyg är liksom att sätta sig ner och skriva ner så här, men exakt vad det är för arbetsuppgifter man har. Och sen kanske försöka liksom värdera hur mycket tid du tar det här i liksom, åtkomst av mig. Och liksom, vad hinner jag inte med när jag ska göra alla de här sakerna? För det är också jätteviktigt att tydliggöra det. Och sen sätta av liksom ett riktigt möte med sin chef. Inte liksom så här, apropå någonting annat. Man har pratat om någonting och bara slänga in. Utan verkligen så här, försöka få in. Liksom, nu ska vi sätta oss ner. Vi ska prata om det här. Säga till förväg att det är det här vi ska prata om. Och försöka få hjälp då i att så här, prioritera. För det är ju det man behöver göra då. Alltså, men någonting måste bort. Det går inte. Sen är ju det. Och får man inte gehör där, men hör över till oss så får vi titta på det i liksom, det enskilda fallet. Vad kan vi göra? Och då tror jag man ska tänka på att chefen har ofta sämre koll på vad du som anställd använder dina timmar till. Så man kan vara ganska konkret i, försöka spesa det. Och det kan ju vara, alltså en kommunikatörsroll är ofta ganska varierad. Så det kan se olika ut från dag till dag, från vecka till vecka. Men försöka liksom ändå så hyfsat konkret som möjligt ge en bild av det där. Så kan man ju också gärna, skulle jag ta chansen att så här, säga, jag tycker att jag ska prioritera de här sakerna. Därför att ABC, det ger mest effekt för organisationen. Så får man förhoppningsvis med sig chefen på det. Ja, verkligen. Jag tror att man behöver också, särskilt i den här rollen, vara ganska liksom, ja, men vara lite expert och säga att så här, men det här är det mest rimliga att vi fokuserar på just nu. Sen kan din chef inte hålla med, men då får man ju gå på det. Men för att jag menar, din chef är inte expert på det här. Eller det kanske den är om du har nu en bra kommunikationschef. Men jag har en annan fråga. Men har du en chef som egentligen jobbar med någonting annat? Ja, men då måste du verkligen säga att men det här är liksom, det här tycker jag är prio. Och inte det här. Och försöka få hjälp med att göra de prioriteringarna. Vi har en fråga som känns som den kommer kanske mer från byråbranschen så, av den kommunikatörsvärlden. Mm. Och att det är företagskultur att gå på AV, stanna länge kvar och kanske inte alltid hinna hämta på förskolan om man är förälder. Och att det liksom på något sätt kan hejda sin karriär. Hur kan man hantera en sån situation? Ja, det är ju ingen jättelätt fråga. Har du något ur ditt perspektiv spontant? Nej, alltså det är ju klart att så här, kommer man in i en sån miljö och det finns en sån förväntan, då är det svårt att vara den som bara, fast nu ska jag liksom vara den som går emot.
Men där tror jag också att det är så här, prata med varandra. För jag tror inte att det är så att alla tycker att det här är en bra idé. Att det kanske finns fler som upplever samma problematik. Men att det är så här, om alla bara går med på den här kulturen, ja, men då fortsätter man ju att göda den. Men om man däremot liksom säger, ja, men okej, nu pratar vi om det här. Och att jag faktiskt upplever det här som ett problem. Så man får ju försöka hitta sina liksom, som man har förtroende för såklart. Och då kanske man ska återgå till det, att faktiskt organisera sig på en sån arbetsplats. Ja, om det är, liksom, om det är möjligt. Så, och även om man inte kan bilda en liksom, DIK-förening eller fackklubb på något sätt. För det, då krävs det kollektivavtal. Men så kan man ju ändå organisera sig. Jag menar, man kan ju fortfarande prata med varandra. Jo, men för det kan ju verkligen finnas andra personer som tänker exakt samma sak som en själv och tycker att det är jobbigt och tänker att det här är någonting jag får ställa upp på. Sen, och det kanske, jag vet inte hur mycket det hör hit, men ett föräldraskap där båda föräldrarna kanske är med också. Att släppa iväg varandra på sådana, om man försöker vara lite strategisk i vad man känner att man ändå ibland kan vara med på utanför kontorstid saker. Så att det inte alltid är en person som säkrar den tidiga hämtningen är väl också någonting att försöka hålla i. Så finns det ju såklart, det finns ju också skrivningar om att arbetsgivaren ska rigga för att man ska kunna kombinera föräldraskap och arbetsliv. Så att det finns ju sådana regler. Är det i föräldraledighetslagen? Jag tror att det står i diskrimineringslagen faktiskt. Men det är ju ganska vagt hållet såklart. Men det är ju fortfarande någonting som man skulle kunna lyfta ur ett fackligt perspektiv. För det är en princip ändå som arbetslivet ska organiseras utifrån. Ja, och det är något vi liksom från samhällets sida vill att det ska vara så. Man ska kunna ha barn och jobba samtidigt. Ja, att det inte ska finnas liksom, yrken eller branscher där det är en omöjlighet. Och det har vi ju också sett i våra rapporter, att särskilt i byråbranschen så får man liksom ett tydligt tapp där någonstans vid 30-årsåldern när folk börjar skaffa barn. Och det, är ju, det blir ju liksom en kompetensflykt i sig. Att säga, men då får man ju bara in dem som är liksom nya och orkar med den här tempot och förvänta att man ska jobba sent. Men det upplever jag också ändå att det finns många byråer som ser att nej, men vi vill inte längre vara med på det här. Vi vill ändå gå åt ett annat håll. Att vi vill ha en bra arbetsmiljö även där man kan kombinera föräldraskapet med liksom, arbete hos oss. Så där kan man ju försöka liksom, ha lite span. Alltså, prata med kollegor i branschen. Så, vilka är bra? För det är särskilt inom byråbranschen tror jag att man kan pusha på ganska mycket med liksom, vad folk efterfrågar. För de vill ju ha bästa folket. Vi har en fortsatt fråga kring just föräldraledighet. Och det står, min kollega ska bli föräldraledig men personens tjänst fylls inte under tiden när hen är borta. Är det lagligt att dela ut den här personens uppgifter på oss andra? Ja, alltså så här. Finns det kollektivavtal så är det, liksom, är det att inte tillsätta en tjänst är ju ändå en organisationsförändring som man ska förhandla. Under en föräldraledighet kanske lite mer så här oklart, men man kan i alla fall fortfarande hävda att det är det vi ska göra. Så att finns det en lokal fackförening så tycker jag absolut att man ska se till att det här är någonting som förhandlas. Men sen i slutändan så hamnar det ju på så här, rätten att leda och fördela. Man kan göra på det viset, men då är det återigen krav och resurser. Ja, om man har haft 3 personer som har gjort ett jobb så kan man inte förvänta sig att 2 personer ska göra exakt samma jobb. Då måste man ju göra prioriteringar och ta bort saker. Så där får man ju också försöka ställa krav på att säga, men okej, nu tar vi bort den här tjänsten. I det ligger det här och det här och det här. Hur ska vi prioritera? Och inte och också lägga fram det så här, okej, nu måste vi prioritera. Vad ska vi prioritera bort? Inte så här, hur ska vi orka med det här? Utan bara så här, det här måste vi göra nu. Vi måste prioritera. Och i det här läget så har man ju ett ganska bra utgångsläge, tänker jag, att argumentera. För att det blir väldigt tydligt. Det har försvunnit en hel person. Så det blir ändå lite lättare att prata om. Men är det så att arbetsgivaren säger, sten, nej, ni ska göra exakt samma saker fast på 2 personer.
ja, då behöver man ju kanske höra av sig till sitt skyddsombud, sin lokala fackförening eller till DIK centralt. Mm. Ja, det låter verkligen som att det skulle vara en sån situation. Man kräver samma leverans, ja, men en person minus. Mm. Precis. Ja, får en del får en fråga kring hur övertalar jag min chef att få en ganska dyr kurs som jag har hittat som jag jättegärna vill gå. Mm. Vad säger du? Ja, man kopplar det såklart till utmaningar som organisationen har, vad man behöver leverera. Man kanske, man tänker att man har hos en seriös arbetsgivare också medarbetarsamtal eller utvecklingssamtal kontinuerligt, så kan man ju också koppla det till liksom, utvecklingslinjer som man har kommit överens med chefen om. Att det här ska vi fokusera på, om något år ser vi att du ska vara här. Saker som man vill göra i sin yrkesroll. Så att visa på innehållet konkret, vad man kommer lära sig, vad är utbildningens syfte och hur det kan bidra till organisationens mål. Och att man också trivs som medarbetare, för det vet de flesta chefer att för att de ska lyckas så behöver de också medarbetare som är engagerade, som är duktiga och som vill stanna kvar i organisationen. Så man kan signalera hur himla viktigt det är för en också. Och hur mycket, hur kul man skulle tycka att det var. Så tror jag också att det bör bidra. Jag tänker att det kan vara en grej man kan plocka upp också i lönsamtal. Alltså som en sån här, ja, men jag kan inte ge dig mer lön, jag skulle vilja hej och hå. Ja, men vad bra, men vet du vad, jag har den här kursen jag skulle vilja gå. Ja, verkligen. Det skulle ge mig väldigt mycket liksom. Så det kan ju vara ett sammanhang man kan lyfta på. Jo, men för att man ska vilja stanna länge hos en arbetsgivare tänker jag också att det här med kompetensutvecklingen, att man kan förklara det på ett fint sätt. Att jag vill utvecklas i min roll och det här är ett sätt som jag kan göra det. Precis. Ja, men absolut. Fått en fråga kring min chef är väldigt stressad och har svårt att ge mig tid att få hjälp med prioriteringar och mandat i frågor. Mm. Vad ska jag göra? Har jag rätt till en viss del av min chefstid? Ja. Så enkelt är det inte. Det är svårt att säga så här, nej, men du ska ha så här minst en timme i veckan. Mm. Så är det ju inte såklart. Jag skulle väl säga snarare så här då, att så här, men det är ju din chefsansvar att se till att du får de förutsättningar du ska ha. Och i det ingår det ju också att ha tid att prata med sina medarbetare. Mm. Men är det så att det liksom så här, men din chef är väldigt stressad och har liksom noll tid att prata, alltså är det verkligen så illa, då skulle jag ändå ta upp det liksom, kanske med skyddsombud. För jag menar, man måste ju ha liksom, en närvarande chef. Det är ju kanske någonting man behöver, som också kommer vara problem för övriga som jobbar. Mm. För jag gissar att det inte bara är du som har den här som chef, utan man är ju flera stycken. Så då gissar jag att det är mer som är problem än just för dig. Annars kan ju en bra grej vara att säga, men skicka ett mejl till att börja med. Så här, men okej, det här och det här och det här behöver jag hjälp med. Och sen försöka liksom boka ett möte. Mm. För då har man liksom haft den tiden att liksom så här gå igenom det. Och så sen kanske man kan ha ett kortare möte och prata om det. Som en överlevnadsstrategi. Men är det så att det faktiskt inte finns någon tid, då ser det som att det är ett större problem. Ja, och om det är så att det är en chef som har väldigt många direkt rapporterande medarbetare till sig, då är det ju också en sån riskfaktor, har man ju sett, i att få en dålig arbetsmiljö. Och att det är någonting man också kan driva lokalt som en facklig fråga. Att här i den här organisationen så finns det större för stora arbetsgrupper med samma chef, och att det påverkar medarbetarnas hälsa. Och det kommer man ju säkert kunna följa i medarbetarenkäter och sådär. För det brukar komma som ett brev på posten. En väldigt översiktlig fråga, men i vilket läge ska jag kontakta facket i en konflikt? Ja, men återigen, innan det blir en konflikt, ska jag säga. Alltså innan. Var inte rädd, för att
Vi tar aldrig kontakt med en arbetsgivare med mindre än att du säger att så här, jag vill att du pratar med min chef. Eller att jag frågar, så här, är det okej att jag tar en kontakt med din arbetsgivare? Så man kan alltid höra av sig och bara bolla och få liksom input. Mm. Och bara säga så här, jag vill inte ha någon hjälp just nu. Jag vill bara bolla det här. Så att ju tidigare desto bättre. För jag tycker att väldigt, väldigt ofta, särskilt i arbetsmiljöfrågor, så kommer vi in lite för sent när det redan är liksom, det finns inte så mycket att rädda upp. Man liksom, som medarbetare har man helt tappat förtroende för organisationen. Chefen har liksom ingen koll på vad du gör. Och då är det väldigt svårt att rädda upp det med liksom, så här, arbetsmiljö, liksom, reglerna. Och då hamnar man nästan i att säga, men det blir dags att försöka hitta ett annat jobb. Mm. Så att hellre ju förr än desto bättre. Mm. Så att direkt, ja. Kör på det. Mm. Ja, ja, nu börjar det sina lite med frågor här i chatten. Så jag tänker att jag säger tack så himla mycket för att ni kom hit. Eller vad man säger. Ja. Det kan man säga. Och jätteroligt att prata om de här frågorna. Och stort tack till er som har lyssnat och för väldigt bra och givande breda frågor. Mm. Ja, verkligen. Tack för alla frågor. Och glöm inte, hör av er till oss. Ja, vi behöver inte ens ha ett problem. Nej, verkligen. Jag hoppas att det är bara det som har kommit fram här nu. Toppen. Inget annat. Ha en god arbetsdag. Tack för oss. Hej, hej.